Igår när jag var ute på krogen så träffade jag Jesus. Han satt där och tog en öl helt själv. Jag samlade mod och jag drog ett djupt andetag och gick fram och sa jag behöver hjälp. Jag sa, hörru du, kan du hälsa Gud att jag har en fråga som är rätt akut. Jag har försökt ringa men får inget svar. Vet inte om han hör. Så kan du hälsa Gud att jag behöver lite framtidstro, någonting som ger mitt arma hjärta lite lugn och ro. Sorry om jag stör, men världen är ju helt jäkla körd. Jag bjussar på en öl. Om du kan hälsa Gud att vi behöver bara lite hopp, lite mindre krig och svält och fattigdom och hat och sånt. Varför är man här om livet är en enda misär? Ja, kan du hälsa Gud det här? Jag tog ett glas och lugnade ner mig. Så snälla jag ber dig, jag börjar bli ganska desperat. Jag har försökt ringa men får inget svar. Någonting som ger mitt arma hjärta lite lugn och ro. Sorry om jag stör, men världen är ju helt jäkla körd. Jag bjussar på en öl. Om du kan hälsa Gud att vi behöver bara lite hopp, lite mindre krig och svält och fattigdom och hat och sånt. Varför är man här om livet är en enda misär? Ja, kan du hälsa Gud det här? Honom det.